Linus Rosholm är vi på besök hos i Ljungbys vackra klubbstuga. Linus, först och främst får du berätta, varför blev du målvakt från början? Ja, det var så här att dels stod min pappa lite i mål och sen hade jag en farbror som var målvakt. Så när jag var en liten kille så brukade jag åka och titta på honom när han spelade, fick lite handskar och så av honom och ja, på den vägen är det. Och då fastnade jag för målvaktsjobbet. Vem var din stora förebild, som, eller idol kan man säga, som målvakt när du var yngre? Det var Paul Lundin. Varför? Jag tyckte att han hade ett bra och annorlunda spelsätt. Det var väl han som började spela lite längre ut. Han hade snabba igångsättningar. Han spelade lite annorlunda helt enkelt och det fastnade jag för. Jag tyckte att han var väldigt rolig att titta på. Sen Peter Schmeichel har också alltid varit en stor idol. Lite likadant, långa utkast, galen, grymt bra målvakt helt enkelt. Jag tyckte att han var väldigt komplett som målvakt. Du har Ljungby som moderklubb, ja. En liten sejour i Älmhult också och sen tillbaka till Ljungby. Vad betyder Ljungby IF för dig? Det är klart det betyder mycket. Jag har ju växt upp med Ljungby IF, Ljungby är min moderklubb. Och har ju sprungit här nere på Lagavallen sedan man var 5-6 år. Och det är ju ganska många år sedan nu, så det är klart att Ljungby betyder mycket. Jag har ju fått min fotbollsutbildning här och vandrat den långa vägen ända från kvartersfotbollen som det då hette med knattefotbollen. Upp hela långa vägen och verkligen kämpat mig uppåt till A-laget. Ni var ju lite lindansarlag där några år ju. Nu de senaste två åren har varit stabilt. Nu går ni in i en ny säsong här nästa år med ny tränare. Nya tränare Robert Grandén, där, vad har du fått för intryck av honom så här långt? Nu är det visserligen tidigt, men några gånger har du träffat han, kan jag tänka mig. Ja, det har jag gjort. Vi går in på vår tredje träningsvecka nu och han verkar vara väldigt noggrann. Han vet vad han vill och något som jag tycker är positivt är att han då och då går in och bryter övningar när han inte är nöjd. Och trycker på vad han vill ha ut av övningen av, och av vår spelare. Om vi nu backar bandet lite här Linus. Vad säger du om säsongen som gick? Slutade sjua i tvåan. Yes. Det var väl lite upp och ner tycker jag. Vi blandade väl en del. Vi började lite illa. Sen hade vi en jättebra period på 6-7 matcher för mig där vi var obesegrade. Sen de tre sista matcherna innan sommaruppehållet så var Oskarshamn, Huskvarna och Tenhult. Då tror jag vi släppte tre mål i varje match där. Så det vart ju lite illa. Sen började vi hösten, har jag för mig, med en vinst för att åka på ytterligare en förlust. Och därefter blev det ganska stabilt igen tycker jag. Så lite upp och ner. När vi var som bäst då tycker jag vi var riktigt bra och spelade bra fotboll. Och sen var det väl tyvärr några djupdykningar också. Målvaktssidan i Ljungby, du är klar och unge lovande Robin Fritzell. Fritzell, ja. Fritzell, yes. Är klar. Vet du om det blir någon mer målvakt eller är det två det är tänkt? Eller? Tanken är väl att vi ska ha tre målvakter i truppen. Sen om det blir något utifrån eller om vi väljer att satsa på, eller vi ska jag inte säga, men om sportgruppen har väljer att satsa på någon antingen utifrån eller någon målvakt här i Ljungbytrakten, det vet jag inte ännu. Ni har tre spelare klara, alla hittills tre hemvändare i Osman Tahir, Morgan Ström och Enes Achmetovic. Yes. Jag kan tänka mig att du har spelat med alla tre. Nej, det har jag inte. Ena spelare, men han kom ju sommaren 2011 och då spelade vi en halv säsong ihop. Osman och Morgan har inte spelat så ihop med faktiskt. Ja, vad tror du Enes kan komma tillbaka och bidra med här då?
Om vi tar honom som du har spelat med. Han är ju väldigt duktig på att hålla i bollen. Jag tror att vi kanske kan få lite längre anfall med honom där uppe. Nu vet inte jag hur de kommer använda honom. För man kan ha honom både på mittfält och i anfall som jag ser det. Men om man då har han i anfallet så tror jag att vi kan få lite längre anfall. För han är väldigt bra med boll. Kan hålla i bollen så vi kan flytta upp laget lite mer. Men och sen är han ju bra i boxen också. Så han kan nog peta in ett och annat mål, det tror jag säkert. För din del, Linus, vad har du för tanke personligen för 2013? Jag fortsätter att spela bra, träna hårt och fortsätta hålla en bra, hög och jämn nivå. När du inte spelar fotboll, vad gör du då? När jag jobbar, då jobbar jag ju faktiskt på Lagavallen också eftersom jag jobbar på Ljungby IF. På kansliet här och håller i trådarna med ungdomssidan och sen är man ju givetvis med och peta nästan i allting ska jag väl inte säga men i mycket i alla fall. Sen har vi även ett samarbete med Sunnebo gymnasiet så jag är med som biträdande instruktör där och har hand om målvakterna där men även en del vanlig träning och så här. Favoritlaget i Ljungby, det har jag förstått. Men ja. Om vi tittar ut i Europa. Då är det Tottenham. Och varför Tottenham då? Det började väl, jag var nog 9-10 år. Då värvade Tottenham IFK Göteborgs norske målvakt Erik Tosvett. Och jag tyckte att han var väldigt bra. Och då började jag också heja på dem. Och det har hållit i sig. Det är väl... Kan det vara 25 år sedan eller någonting nu så ja, jag hoppas på en bra säsong för oss. Till sist här Linus, innan vi avslutar här, nu hoppar vi tillbaka lite men ge oss ett tips här nu. Hur går det för Ljungby IF 2013 i den södra tvåan som det ser ut att bli? Men jag tror nog att det är svårt att säga eftersom truppen har inte satt sig ännu va, men till att börja med, inte sämre än förra året, eller 2012 då, det tycker jag inte. Utan jag tycker vi har bra kapacitet i laget, så från mitten och kanske förhoppningsvis något steg ytterligare uppåt. Det hade varit bra tycker jag.